Tja, Max Nyman, och välkomna till mer Human Fall Flat med Martin Boom. Hej! Hej! Idag tänkte jag att vi skulle ta en liten stroll igenom det här fina landskapet som ändras direkt här. Här borta är det ändrat direkt. Jaha, men jag trodde att vi skulle använda den här plankan. Det var nog meningen. Nej, men de här plankorna, det går inte att plocka upp dem för mig. Gör det inte? Så jag tror inte det var meningen då. Har du plockat upp dem för mig? Gjorde jag. Ja, vänta, vi måste se så att kartan inte buggar. Hej, ta den här pinnen. Ser du den här pinnen? Nej, det ser jag inte den pinnen. Då är det en sån bana. Den andra banan fungerar inte, så nu kör vi en annan bana istället. Yeah! Woo! Jag laddar fortfarande. Nu är jag här. Vi ska racea nu, Martin Böhm. Det är ett race till döden. Jag vet precis vilken färg jag ska ha i alla fall. Jag ska ha grön. Jag ska orange. Okej, jag står i min bil. Hur fan ens race? Jag antar att så fort man tar i kontrollen så. Yes. Ja, okej. Ja, shit. Ta den blå bilen. Jag tar den blå istället, den är nog lättast. Då kör vi klara, färdiga. Kör! Åh nej, det här är inget bilracing-spel, Marcus. Åh, jag hänger! Det här är ett bilracing-spel, Matti. Har du inte sett hur fluid controls Forza ain't got shit? Vänta. Oh my god. Ja, det här är nya Need for Speed då. Ja, exakt. Kan vi se grafiken? Nej, du kommer ju bara i kapp ju! Ja, den har fått inte ner mig i helvete! Nej! Okej. Okej, race and motion. Du bara tar en ny bil och kör. Yes. Nej, det här är min bil. Min? Jag hamnade bakom hjulet. Okej, den är din. Du får den här. Ja, vad fan? Det är fel håll nu. Jag tar den här i sätt. Okej, nu jävlar. Full trottel framåt. Nej, jag kör ut för kanten. Ah! Fast sväng. Den gröna är min. Nej, den gröna ser ut att vara bra ju. Yes. Okej, vänd. Sväng. Nu jäklar. Okej. Jag leder. I got this. Wow. Jag tar för stor yttersväng här nu. Var är du någonstans ens? Jag är långt ifrån. Jag kan inte kolla bakåt! Nej, jag kan inte kolla bakåt! Ah! Nej, vad fan är det styr igen? Det var ju skitsvårt att styra ju! Ja, de svanar igen. Härligt, okej. Okay. Jävlar, nu är jag igång du. Ja, men sväng, det är så mycket för! No! Jag är igång så fan nu. Du tog röd nu? Ja, jävlar vad jag är snabb. Röd är mycket snabbare, det vet jag. Jag har sett Forzas cover liksom, där har en röd bil. Okej. Need for Speed ain't got shit alltså. Röten också. Vem är in need of speed when man har en sån här bil alltså? Jävlar vad jag äger, jag är snart hela vägen runt alltså. Okej. Kan du stanna lite så jag kan vinna? Oh shit, alltså jag älskar det bara på sin kant, alltså får man hänga utanför bilen så mycket man svänger, oh jävlar. Oh crap. Ibland så börjar den bara svänga hur mycket som helst när du har hållit. Oh shit, jag tror det är att du drar upp kameran, för drar uppåt och svänger ju. Jag vet. Nej, sväng inte så mycket. Jag har ju snart hela varvet runt, jag tror vi vet vem som vinner detta racet. No! Jag har bara en sak att göra. Här är mållinjen nu. Jag får ta genvägen. Ta genvägen. Åh, vänta, kan du vinna och ta genvägen? Nej, det kan du inte. Jag är i mål nu. Jag missade genvägen också, så det var inget mer med det. Yeah! Finns det någon back på den här, eller? Vad säger du? Finns det någon back på... Nej, det fanns ingen tror back inte det. Jävlar vad den här för att svänga rakt ut i helvetet. Jag är på väg upp för slottet nu. Jag har slutat med det här med race. Jag kör parkour nu. Oh! Du har fortfarande chans att komma ifatt med här nu. För att jag är dålig på de här delarna. Om du är parkour master på riktigt så kommer du ta det här. Jag är parkour master för riktigt. Hej, här är jag. Jävlar, du kommer fatta mig. Jag kommer inte upp för den här kanten. Det är det jag håller på med här. Släpp mig. Loss. Fido. Släpp. Fido.
Åh, hoppar du ner? Vad drar du med dig mig ner med? Det är ju fan. Ligger först. Nej. Min arm. Nej, min arm. Släpp mig. Loss. Nu är vi här igen, Marcus. När vi gör det vi inte ska göra på en bana och vi bara spenderar alldeles för lång tid på det här. Ja, just det. Fan, jag har ju fan en till bana vi ska köra. Vi kanske borde spendera tid med det istället. Vi räknar som att jag vann bara. Så. Downratar den då. Downratar den. Var fett dålig. Okej, Space Mountain heter den här. Du kanske har sett den. Nu jävlar du, Martin. Wow. Wow, är det... Ah! We're in space! In space, no one can hear you scream! Det var sant. Jag skrek precis och ingen hörde. Jaha. Vad fan är det? Jaha. Åh, det är en frisbee. Ja, kassa. Det var nog nice. Det sämsta, mest dåliga och tuntigaste skottet av frisbee jag har sett. Okej, så vi ska igenom dörren och därför måste vi gå åt det här hållet. Aha, så det är liksom en parkour level med olika levels, eller? Ja, exakt. Det gick bra första gången. Nej! Jag hade ju chans att vinna. Åh jävlar, stå på den! Wow, jag hugger i sms! Jag ställde mig på en enda liten pinne och sen lyckades hoppa till plattformen. Det var jäkligt snyggt att du höll balansen på det. Jävla grej. Åh jävlar alltså. Shit, jag är för bra ibland. Nej, jag nådde inte till den översta delen där. Trodde jag skulle göra det. Åh, jag är här nere nu. Det här var inte jättebra tror jag. Vad var inte så bra? Och det är spaceballs där uppe ju. Jag tror man ska ta de här spaceballsen. Nej! Åh, jag landade precis på den här. Fan vad du gör. Nu är jag i fatt dig. Det är inte alls. Eller i fatt och i fatt. Se upp nu. Whoa! I got the space ball. Har du space ball? Oh, vi ska upp här alltså. Vi behöver en till frisbee. Damn it. Jag har en space ball. Har du? Nej. Och jag hamnar osynk igen eller? Nej, det här blir perfekt nu. Ja! Yeah! Nej! I got frisbee. Got it. Åh, hej. Så. Okej, du fick frisbee. Jag vet inte varför de har dörrarna låsta med hjälp av frisbees, men... Jag kan... Fan, det här. Wow! Det är såna här! Jag kommer ihåg... Va? Jag kan klättra på någonting. Det är ett rör här av glas tror jag. Vi kommer bara inte hela vägen upp. Oh, okay. Yes, jag kom upp. Hello. Hey. Tjena. Tja, hello. Okej, vad fan är det här för pussel då? Är det spakar? Ja, det ser ut som lite spakar och grejer. Lite olika långa spakar. Up, down. Oh, vi ska plocka den bollen antingen. Lite mer dit igen. Ja, nu ändrar jag hela plattformen. Okej. Okay. Där. Där ja. Nu borde det gå att plocka den, eller? Down. Och sen så ska den här. Klämmas ihop nu. Jaha. Och sen... Right, den är ihopklämd. Och sen upp. Och sen hit. Bra, vart ska den då? Ja, den ska dit bort till tratten bakom dig. Jävla tratt. Ja, den tratt där. Okej. Okay. Där tror jag det kan gå. Down. Eller down, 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 down. Okej, okay. Släpp. Vi ser hur det är med vårat preferésinne. Yes, djupseendet är på topp. Ja, det var det jag menade, preferésinne. Vad heter det? Periferi, va? Ja, det kanske var det. Okej, okay, det finns ett rör här. Ska vi åka i röret, är du säker? Jag tror det. Vi ska ta den här kuben över ett jättefint bollhav här. Oh, jävlar. Det blev lite att ha tag i. Jävlar! Vad är man nära till? Vad är det för konstiga bollhav du har varit inne i när du har varit lite? Jag var i bollhav som var rörande plattor. Helt jag hör bara...
Oh, okay. Den där får vi inte missa nu. Åh, oh, jävlar. Jag hamnar med fel med henne. Så, hej. En boll! No! Jag har dig. Det är lugnt. Bra att du har starka nackmuskler, annars skulle det här inte gå så bra, tror jag. Bak. Jag håller med lillfingret bara, vet du. Vad bra att hoppa av det här, annars hade du fått en platt på mig. Oh, jävlar, var mycket närmare vad jag trodde. Jag trodde de var större. Med djupseende var inte sällan. Oh. Jag fick bara tag med den i lillfingret, som sagt. Ja. Oh, jävlar, hur långt ska vi svinga? Eller ska vi svinga tillbaka? Nej, vi ska här upp på den här plattformen som kommer här nu. Okej, det var en plattform där. Okej. Got it. Oh. Så. Okay. Fan vad bra, nu ska vi baka. Nej! Jag hörde dig säga nej och sen trillade du ner. Var det related? Ja, det hade med det att göra för att jag snubblade på kanten. Och det var inte så nice. But I'm here. Jag är snart uppe, jag vinner snart. Ja, men jag kommer också. Ja, just, jag glömde säga att det här är världens race. Det är ett världsrace. Nej, det är inte ett världsrace. Det är ett rymdrace. Ett rymdrace. Men världen... Eller... Om man bor i rymden, säger man inte att man bor någonstans i världen då? Säger man bara att man... Nej, du bor ju någonstans i rymden. Men världen ser ändå som liksom allt. Däremot jorden ser ju som en plats. Liksom. Ja, nu börjar vi gå in på djupa filosofiska saker. Kan det vara så att vi har filosofibåten här? Men om man säger liksom in a world, liksom, då kan man ändå mena rymden. Jo, det är sant. Det är sant. Det kan ju vara en skuggvärld liksom, eller den mörka världen, eller den ljusa världen, eller vad som helst. Ja, exakt. Ja, nej, nu slutar vi med filosofisnacket för att det har inte varit bra för oss tidigare. Nej, det är sant. Och vi har faktiskt ingen båt eller? Nej, vi är ju i rymden. I rymdvärlden. Mm. När kommer säsong 3 av The Forest? Ni hörde det här först! Oh, jävlar, jag flög! No! Flög för långt! Vi har ju redan gjort det. Jag är längst spelet. Upp. Congrats, you made it to the top. Have fun with cannons. Try to grab planet. Ska vi grab... Oh, vi är ett solsystem. Nu fattar jag. In a world. In a solar systemly world. Jag ska försöka grab en planet. Den, det är en som åker långsamt att den ska grabba. Congrats, you made it to top. Have fun with cannon. Try to grab planet. Ja, men du kan styra kanonen, eller? Eller vad gör den här? Nej, jag tror inte. Vad är det här? Kolla här. Nu kommer den här planeten här. Nu ska jag grabba den. Yes, jag grab planet! Whee! Det gick bra, eller? Ja! Yeah. Det gick jättebra. Okej, var du nära eller långt ifrån? Jag var hur långt ifrån sen? Ta mig här nu då. Åh, jävlar mycket. Oh, nej! Åh, jag grabbar en planet! Ja! Jupiter! Där du! Inte illa! Nej. Jag ser dig där borta. Jag tänker hoppa upp på den här planeten. Åh, jävlar, jag gick inte då. Jävla planeten ser lite vinglig. Oj, det går fortare och fortare nu ser det ut som. Men det gör det, va? Den här åker med en jävla speed. Jag visste inte att Jupiter var så snabb. Det är kanske du som stör dens gravitation. Man känner liksom... snurrar dem åt olika håll. Jag känner ju gummi den är liksom. Inte konstigt att vi inte kan bo på Jupiter. Jag känner hur gasar den här planeten. Jag ska se om jag kan tajma det med när du kommer förbi här nu. Du kör så jäkla snabbt nu. Kom igen! Ja! Va? Lyckas du? Jag är på andra sidan. Okej, håll den där, för jag försöker klättra upp till toppen, men jag lyckas bara inte. Jaha. Jag var typ uppe på toppen och försökte klättra upp till dig. Jag ser dig inte. Jo, jag ser dig om du... Jag är på toppen! Hur fan så kom du upp dit? Jag står på toppen bara, jag håller inte ens i mig! Det var en dum idé. Hej! Det känns jättekonstig, hej! Den här planeten är jättekonstig. Men nu kan vi ju säga att vi lever på Jupiter resten av våra dagar.
Ja, det är han sa. Okej, jag kan se det på Jupiter. Lite späck. Jupiter vänder riktning så fort du hoppar. Va? Var det vid av dig som förstörde gravitation? Ja, det var det. Okej, jag ska hoppa på Jupiter igen. Okej, hoppa hit. Bam! Jävla lätt det var att ta Jupiter. Säg jag missa. Okej, du är här. All man one car. Ja, ah, just det. Vi ska åka i en kart ska vi göra på den här banan. Så vi alla hoppar in i samma kart här. Vi alla, det är en bara kart du och jag. Ride, och liksom. Jag är inte ens där än för det laddar nu här. Hallå. All man one car. Vart är du en bil då? Oh, okej, okay, vänta. Jag vet exakt var en bil finns. Vi hoppar ner här. Ja. Såklart. Så kart. Oh, okej. Okay. Wow. Ska vi What? Hålla den här? Jag vet inte. Oh my god, det är som värsta dropper grejer. Ja, nej. Åh, jag blir helt spacead. Oh, jävlar. Akta huvudet. Fan. Shit, jag trillar av. Jag trillar också av. Aj. Okej, nu får vi hoppa ner. Det blir inte lika snyggt längre. Nej, fan. Okej, vi måste resetta vår checkpoint. Load checkpoint. En står där framme och en står här bak liksom. Ja, exakt. Okej, håll fast så fan nu. Jag med. Åh, jäklar, man blir helt fel i huvudet ju. Men det känns som att vi åker lite uppåt. Ja, det känns bara det. Fast jag är verkligen det. Jag är inte säker. Det där var inte trevlig epilepsivarning alltså. Det här var nice. Det där var inte nice. Ja, vad är vi nu? Hallå. Världen försvann. Det var det. Men det fanns fler då. Men den andra sidan är den likadan, det är det inte va? Nej, det var annorlunda där, men vi kan, jag tror vi också kan åka i den här röda saken här i. Men den här ser ut som liksom finalen. Vi tar den sist. Okej. Okay. Vi tar den här all man one car game. Okej, var jävligt beredd på att vara beredd. Vi går i hyperspeed nu ju. Ja. Jävlar. Det där är bara en bild på en fyrkant. Det är det här med. Okej, där kommer en ny fyrkant av någon anledning. Det här är bara olika texturer. Jävlar, det var inte alls lika cool som den andra som faktiskt var 3D-modellerad. Nu är det klart. Hej. Gör så här då. Load checkpoint. Oh shit. Load checkpoint. Dick! Oh. Nej! Jag flyger i samma riktning. Ja, det gjorde jag med, men jag klarade mig ändå. Okej, load checkpoint igen. Okej, men vi ska bara hoppa ner här alltså. Jag antar det. Jag tar och hoppar va. Här upp. Hoppa. Hoppa. Jag slår i kanten. Aj. Nej, jag slår i kanten. Aj. Wow, vad är det här? Det ser jättekonstigt ut som ett fult tapet. Ja, en skitfult tapet. Ta mig ur det här rummet. Åh nej, det här var ännu värre. Åh jäklar. Åh shit, det här var ännu värre. Ja, det här var ganska här. Okay. Aj, jävlar, jag bara går från väg till väg. Den här var cool. Åh shit, just det. Är det load checkpoint? Nope, det var nog allt. Ja, det var nog allt. Ja, okej, i alla fall. Tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte att tumma upp, prenumerera och gå in och prenumerera på Martin Boom också. Ifall ni vill. Hans länk finns i beskrivningen. Ja, nu blir det konstig meningsbygd. Jag tänkte säga om ni vill se mer, men det kan jag inte göra. Ja, väl, tack så mycket för att ni kollat. Ha det så bra. Hej då. Hej då.